2463 eller 5140, det till två b Vi ska lösa den här ekvationen, det är lite komplicerat men vi ska se om vi, kan, vi klarar oss. Vi har äh, exponent som är låg av x och ja, då kan vi väl titta på att vi kan använda låg av båda då. Så har vi log av x upphöjt till log av x är lika med लोग एक्सटिल 100. Ja, och sedan, eh, jag skulle använda log, log 3, 3 här igen. Så har jag... och sen den här kan jag förenkla. Jag gör så här. Log av x upphöjt till 2, därför är det är två stycken där, eh, är lika med. Låg av x minus 2. Låg av 100 är 2. Mm, och samlar jag alla med det. alla? Vi får se om vi kan. Ja, jag tror vi kan göra det. Så har vi låg av x hela den där i kvadrat. Eller lika med är minus. Minus 3 log av x minus 1 eh, plus 2. Eller lika med. 3 log av x minus 2 minus 3 log av x plus 2. Så att den här blir 0, den här blir 0. Så här har vi redan allt. Där. Och det är lite svårare som ni ser när det är en andra gradsektion. Eh, lika med 0. Så det är lite svårt att hantera på något sätt. Men om ni kan se att den här är min x upp till 2. Det här är min x. Det här är 3. Och sen vi har vi 2 där. Så vi har, om vi använder pq-formel så har vi x är lika 0 negativ 3 dividerat med 2 plus minus rutan ur eh, negativ 3 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 2. Eh, så har vi x är lika med 1,5 plus minus Rutan ur 15 egentligen upphöjt till 2, det är 225. Så 2,25 minus 2. Så x är lika med 1,5 plus minus... Eh. Vad heter den nu då? Eh, 0,25. Hej! Eh. Jag tänker för mycket. 0,25 Så att x är lika med 1,5 plus minus 0,5. Men vår x egentligen här, vår x här är egentligen hela den här låg av x. Som vi kan... Låg av x är lika med 1,5 plus och det blir 2 och log av x1, x2 är lika med... Vad blir det? N, 1, nej, 1 blir det. Så att om vi tar 10 upphöjt till båda, 10 upphöjt till log av x1 är lika med 10 upphöjt till 2, så får vi x1 är lika med 100 och den andra ser ni kanske redan om vi tar 10 log av X2 är lika med 10 på till 1 så X2 är lika med 10. Så har vi X1 som är 100 och X2 som är 10.